Ja, jag tänkte förklara för bild först. Och jag går in på min telefon. Den första bilden har vi sett ikväll. Idag är en fredag. Den första bilden är på, jag ser nu, det var samplen, så ska jag säga så här först. Nej, jo. Just det, först var det damhockey först. Nej. Just det är Champions Hockey League ikväll. Och andra bilden är typ Champions, och det var damhockey ikväll. Är det. Och sen har jag fått lite först var jag serie Champions Hockey League. Och sen är Champions Hockey League ikväll. De vann. Var det. Det var Champions Hockey League ikväll, men jag vet inte vad de vann ikväll. Nej. Just ja. Nu, ursäkta. Det tog lite tid. Det var typ Champions Hockey League ikväll. Och de vann med 4-2 mot Bellikans. Ikväll då. Är det. Vet ni resultatet också. Från Champions Hockey League. Och damhockey. Då förlorade jag mot Linköping med 2-1. Gå in damerna. Den. Och de förlorade mot Linköping bortamatch mot Linköping. Med Linköping och Stöjova med 2-1 i damhockeyn. Det var det som är först av min, som jag visade i nästan. Det var de första bilderna. Jag har kombinerat det här nu. Då har jag gjort den. Och den andra bilden har jag fått av mamma. Jag vet om att mitt liv är lite tråkigt. Jag har sagt det redan. Men nu är min morbror död. Man tänker så mycket på det. Det är känsligt. Superkänsligt. Det är det. Det är faktiskt det. Tyvärr. Ja, bara det, och sen har jag köpt lite nya saker jag ikväll. Faktiskt. Det är med vad den sista bilden var. Jag har köpt en ny grej till mitt badbubbel. Till mitt badbad också, och mjölksyra, tabletter också så. Och en olja faktiskt. Det är bara det som jag behövde ha. Sen är jag ganska nöjd nu. Jag förklarar bild för bild. Jag behöver inte säga det mer. Då syns. Då har jag lagt det här klart då. Idag är fredag. Idag är fredag. Jag börjar samtidigt på ström. Det blir på söndag nästa dag. Det blir här hemma innanför till. Jag kommer lägga ut då på söndag. Men jag måste snart ladda min iPad, så jag måste börja sluta mixa ner här. Så syns vi på söndag, vet ni. Ha en trevlig helg. Jag ska ha lång helg.
Då syns vi sen. Puss. Så jalla, sen syns vi söndag. Det är lugnt. Puss. Jalla. Det är så, hej. Jag säger också, hade en sista bild, det var också en drink. Så jag ska en drink imorgon, tänkte jag. Avsluta med den imorgon. Tänker jag bara, jag glömde säga det bara. Så vet ni, alla helgens grejer. Då syns på söndag. Då kommer jag säga lite till. Tills på söndagskväll, tänker jag då. Och sen ska det här bort. Allt. Inte allt, men säkert ska bort. I alla fall. Då syns vi. Hej. Hejdå.